Kungen och Silvia i chock blev vittnen till osannolika händelsen. Kungen och Silvia kunde knappt tro sina ögon när de såg vad som hände. Under måndagen var det kung Carl Gustav och drottning Silvias tur att få smaka på ospulsen. Inte från soffan hemma på slottet utan live på plats i Paris i Frankrike. Under första tävlingen kunde de knappt tro sina ögon när de blev vittnen till den osannolika händelsen. Flyget ner till Os i Paris. Os betyder mycket för kungaparet som har många goda minnen från tävlingen genom åren. Det kanske gladaste minnet av alla, Os i München 1972, där kungen och drottningen hade sitt allra första möte med varandra. När kungaparet landade i Paris under måndagen blev det inte någon vila efter flygresan. Istället tog de sig raka vägen till Sara Sjöström för att personligt gratulera simmaren som kammat hem 2 guldmedaljer för Sverige. Kungen gjorde succé på scen när han höll tal och medgav att det stod 2 drottningar bredvid honom. Sedan tog kungaparet sig till Stade de France där en viss stavhoppstävling skulle äga rum. Bevittnade det osannolika. Det var ingen fråga om saken vilken tävling kungen och drottningen skulle närvara på efter att de landat i Paris under måndagen. Os i Paris utgör världsmästaren Armand Duplantis andra os-tävling. Under spelen i Japan vann han överlägset utan att riva en enda gång. Under måndagen den 6 augusti var det dags igen och spänningen var olidlig. På läktaren befann sig Duplantis familj och såklart Sveriges konung och drottning som fick bra sittplatser med god syn. I närheten av dem satt Spaniens kung Felipe. Kungen hade stora förhoppningar inför tävlingen och på Sveriges Armand Duplantis. Vi håller tummarna, det vore skjutsingen om han inte lyckas, sa han inför OS-finalen i stavhopp, säger kungen i en intervju med Expressen och fortsätter. OS är annorlunda än vanliga mästerskap. Det kan ske stordåd. Vi får hålla tummarna allihop. Det handlar om millimeter. Under tävlingen lyckades Duplantis ta sitt andra OS-guld efter att han tagit sig över ribban på 6. De andra medtävlande lyckades inte och segern blev ett faktum, men han var inte klar där. När segern stod klar begärde Duplantis upp ribban på 6,10, en höjd han klarade enkelt. Sedan gjorde han ytterligare ett försök och bestämde sig för att gå för världsrekordet. Han begärde upp ribban på rekordhöjden 6,25. Under de första 2 försöken rev han dock ribban. På sitt 3:e försök lyckades han däremot göra det otroliga men som för honom kommit att bli en vana. Armand Duplantis slog världsrekordet i stavhopp för 9:e gången under hans karriär. Hela stadion exploderade av applåder och jubel. Enligt Expressen vrålade kungen ut sin glädje. Det är fantastiskt att kungafamiljen är här och att de verkligen vågar leva med och släppa allt. Otroligt härligt, säger Sveriges förbundskapten Kajsa Bergqvist i en intervju med Expressen. När Expressen visar en bild på den minst sagt glada kungen för Kajsa brister hon ut i skratt. Det är en helt fantastisk bild, säger Kajsa till tidningen. Gladast av alla måste nog ändå ha varit Duplantis själv som rusade upp till flickvännen Desiree Inlander för en segerkyss. Vem är som oss? Sverige är på topp, ropade Duplantis in i tv-kamerorna efteråt. Efter insatsen förenades Armand och kungen i en kram och kungaparet såg till att personligen gratulera världsmästaren.
Fan vad kul, sinnessjukt, säger Duplantis till Expressen om bilden på kungens firande på läktaren och fortsätter. En liten fågel viskade i mitt öra att han skulle vara här ikväll.